Ulf Johansson Werre, du är en av veteranerna på Baltic Jazz. Har du själv något speciellt Baltic Jazz-minne? Ja, det finns ganska många. Jag minns egentligen första gången som jag var här så hade jag... Nu har det ju kommit upp en massa andra ställen att bo på, men då bodde vi privat. Det var jag och min fru var här och vi visste ingenting vad som skulle hända, hur det skulle kännas och te sig. Men så fick vi bo hos en underbar dam som heter Elisabeth Eriksson. Som ju tyvärr då gick bort för några år sedan här. Men hon satte liksom prägeln på oss för hela festivalen. För att hon representerade någonting som är jävligt speciellt för Baltic Jazz. Var man än kommer här så blir man snabbt väldigt nära bekant med folk. Chaufförerna som kör berättar lite grann om sitt liv. Jag hörde just 5 minuter så hann jag höra hur en chaufför blev tillsammans med sin fru. Och de möttes på ett jävla lustigt sätt. Men det är en sån otroligt behaglig stämning. Och ett av de minnen är just hur Elisabeth Eriksson tog hand om oss. Och hur hon sen kom hit varje år och vi umgicks. Och trots att det bara är en gång per år känns man som nära vänner. Och det gäller för hela Baltic. Vad är det som gör att man som artist återkommer år efter år till den här festivalen? Ja, jag har just berättat en av anledningarna. Men även musikerna emellan. Det är ju ofta så träffar man ju en kärna av musiker som finns här. Om inte varje år så kanske varannat eller var tredje år. Och man stöter ihop med dem och det är alltid lika mysigt och trevligt. Anti sätter ju ihop olika grupperingar och jag har alldeles nyss spelat med en grupp med Keith Hall på trummor och Vadim Mikkola och sen träffade jag för första gången Mikko Ivanainen. Och vi har aldrig spelat ihop förut men man har sett varandra på olika håll. Och det är som en liksom musikerfamilj också som möts här. Och stämningen är god, folk kommer fram som man känner igen från publiken. Den här stan andas också en slags, det finns ett slags naturligt lugn här som är rätt behagligt. Där på vissa andra ställen så är det hetsigt och ganska opersonligt och man slussar snabbt fram och tillbaka och man ska på olika scener och sånt här. Här är allting fungerar väldigt varmt och fint här. Jag tycker det är så underbart också att bo ute på Labbnäs. Det är så vackert. Man badar, gräsmattorna ner, slänter ner mot sjön. Härliga, här herrgården är så skön. Men det hela omgivningen på den här festivalen är varm, mänsklig, naturlig. Och sen är det väldigt mycket bra musik. Hur är det som artist och musiker det här att man... Som du säkert gör på många andra festivaler också, att man kopplas ihop med olika grupper i olika konstellationer och spelar olika typer av musik lite här och där. Hur måste man som musiker på något sätt, finns det ställa in sig eller måste man förbereda sig på ett visst sätt eller hur fungerar den ekvationen? Det är nog så att en del musiker tycker att det kan vara lite jobbigt. Speciellt artister och sångerskor då som gärna vill ha väldigt välrepeterad show som de gör. Det funkar inte på det sättet här. Man måste ha så pass mycket bredd på sitt musicerande så att man kan hoppa in i ett sammanhang, hitta sin roll och se till att det fungerar. Det finns en stor tjusning med det här att man hittar en repertoar och sen så har man inte så hårt arrangerade låtar utan man har hunnit snacka igenom dem och sen det som sker spontant. Och det för mig passar det väldigt bra, jag trivs med det. Men jag trivs också med att komma med en grupp där man har jobbat igenom och kanske kunna ha egna låtar som man presenterar som sitter och är väl förberedda. Så att blandningen är egentligen det roligaste tycker jag. Jag skulle inte bara vilja åka omkring och bli instoppad i olika orkestrar utan det är också viktigt att man har
jag kommer igen i ett sammanhang där man gör precis det man själv har planerat att göra. Så att en kombination av detta är väl bra. När du inte spelar Baltic Jazz, så vilka andra festivaler sådana som du besöker ofta? Ja, jag var ju... jag spelade och var konferencier på Sandviken Big Band Bang i 17 år, tror jag. Jag håller i en annan festival i Sandviken som började på ett center för ett aktivitetscentrum för utvecklingsstörda. Och det där har vuxit och blivit en ganska stor festival av det hela. Sen har jag varit på, det finns ju festivaler lite här och var. Det finns en nere söder om Stockholm, ner mot festival i Stockholm överhuvudtaget. Sydsverige, Kristianstad. Festivalen har varit väldigt mycket på. Vi var nu nere i Sölvesborg förra sommaren och det var jättekul. Påminner en del om det här, för att det är också en liten ort som har en egen festival. Askersund har en tradjazzfestival. Det har varit i Alingsås nyligen. Jättetrevligt. Och där är man då i ett enda stort hotell, så försiggår allting. Sen har jag varit på jättestora festivaler, sådana här som Oslo Jazz Festival och... och det är också, det är nice, för där är det lite mindre ställen man spelar på. Det är liksom inte sådana jättestora scener. Så finns det sådana här som North Sea Jazz Festival också, med enorma scener och enorm planering. Så att det är allting ifrån mastodontfestivaler där man är liksom en liten del och någon gång då stöter man på någon som man känner, till en sån här festival där man nästan är hejsan hoppsan med allihopa, va? Så att, det är kul, det är en skön blandning, skön omväxling. Du spelar imorgon på Magikullas minneskonsert. Mm. Magikulla gick ju tragiskt bort här i vintras. Har du något speciellt minne av Magi? Jag vet inte, jag kan inte säga att jag har något speciellt minne, men hon var ju med här, alltså första gången som jag kom hit så var det hon som tog emot oss, och hon och Kai har alltid varit oerhört vänliga, uppskattande och tjänstvilliga och allting, och man har känt sig varmt mottagen. Jag kan inte säga något speciellt minne egentligen, utan bara att det är jättetragiskt att hon har gått bort. Hon grundade väl i stort sett den här festivalen tillsammans med Kai, förstår jag. Till sist, vad kan publiken vänta sig av kvällens konsert? Nu ikväll? Ja. Det är två grupper innan, och det har jag ingen aning om vad det blir av detta. Men sen så håller jag då i den så kallade Baltic Jazz Trio, som är ikväll kommer det vara en hustrio där gäster och de som vill jamma med oss kommer upp och spelar lite grann. Jag tror att Antti kommer, kanske, vad heter han, Risto Salmi kommer, möjligen en gitarrist, någon sångerska. Vi vet inte vad det är som kommer att hända. Vi finns där, vi kommer att börja och spela en halvtimme pianotrio och sen så öppnar vi upp lite grann för gäster. Det blir spännande. Det är en jäkligt bra trio, det kan jag säga. Vi funkar fint ihop, underbara musiker, Keith och Wadde, och det kommer att bli bra musik. Hårt sväng. Tack så mycket. Och glädje och kärlek. Tack.